Här på Kolmården har en kvinna blivit överfallen och omringad av en vargflock. Det slutade så illa att kvinnan avled av sina skador. Enligt räddningstjänstens insatsledare så tog det en rätt bra stund innan polis och övriga räddningsarbetare kunde komma in till kvinnan i varghägnet. Och man kunde inte rädda hennes liv.